Hej! Och välkomna till TV4. Vi ska snart få se en långfilm. Det är en jättegammal film från 1995. De misstänkta. Håll utkik, för ni kommer bli överraskade, för på slutet visade det sig att Kevin Spacey, han visade sig vara mördaren Kaiser Söze. Jag hoppade till. Brad Pitt, han är inte med. Det tycker jag är ganska synd, men den är bra ändå. Då ska vi se. Ja, den får 3 angelikor av mig. Men innan filmen så ska ni få se ett alldeles, alldeles nytt program som vi har här på TV4. Varsågod.